Jag är ute och går. Kör igen. Fastnade. Det kommer. Men visar inte att den blinkar. Nej. Inte min här. Jävlar vad snabb. Vadå, man ser inte att det blinkar. Fan vad läskigt. Du bara får göra så jävla snabbt. Nu ser man att det blinkar. Och jävlar, nu vart det en bit. Nej! Jag vill lägga in det här på bloggen. Jag ska också lägga in. In på YouTube. Ja, jag måste göra det innan jag lägger in. Eller på Dailymotion. Du fick en sms av Michelle också.